lilla kossa! Du har kommit fel i livet. Men du har i alla fall vatten. Dirty water. Got the dirty water. Ja, jag gillar det här. Ja, du också. Hej då. Ja. Ja, oh, jo. Absolut. Så två stycken bakom på en gång. Så fet bajs och korv. Skjut dem på mig. Det var inte vad jag hade. Hej, hej. Tja. Kompisar. Ja, det är Mårten. Ringo. Det här låter ju bra. Tjenare, tjenare, jag fastnar lite här, ja. Jag bygger gärna, ja, just att jag hittar ett ställe där de sa till mig, varsågod, kom och bygg, liksom. Så jag byggde ju liksom någon slags kapellliknande jävla lada då. Och drar el här också. Tänkte jag dra den elen så här. Så här ser det ut, det är ju inte jättesnyggt. Det ska inte se lika bra ut som i Sanctuary, så att de fick ju ingen bra sängar direkt, liksom. Så nu gnäller de väl på maten och på vattnet, och nu ska jag dra, så att, tja va. Tjena igen, här sitter jag och beundrar mitt verk. Jag har satt ut lite käk till de här snubbarna som bor här. Och de har till och med vatten purifier nu. Där kan de sitta och mysa ute, och så kan man klättra upp här på taket och akta så man inte trillar ner. Kan man sätta sig och ta det lite lugnt, kolla lite på världen framöver här liksom. Och här har de försvar så att det räcker och blir över, tror jag. Så den där saken som står där skulle ha lust att gå bärsärk, då händer det grejer alltså. Och här har jag lite försvar, lite Myler klicks och klicks när de kommer. Den där heter fiender, så jag är ju himla nöjd alltså.
Så kan man också göra.
someone there. Jag vet att jag inte kan gå på en mutanter fortfarande.